God morgon, älsklingar. Mitt brev här idag. Va? Ta du den, Ludvig? Jo, det var ett brev. Men det var ett brev. Det var det jag är pissig. Jag går på toa då. Det var ett brev. Du är vaken. Akta. Var man inte beredd på? Akta, det är lilla skrälle. Mamma är inte beredd att du skulle vara vaken. Mamma vaknar när du vaknar. Idag så sover vi bra. Ni sov längre idag för hon är 7:15 idag. Mm, istället för 5:20. Du måste bli klar. Va? Bli klar. Hej, god morgon gumman. God morgon, Alice. God morgon, god morgon. Ska vi sätta på julkalendern? Trolltider. Ja. Oj. Äntligen. Akta dig så mamma får plats. Och precis kollade vi på våran kanal på, till igår. När vi öppnar. Avsnitt 2. Trots att jag uttryckligen har förbjudit dig och dit. Hur länge ska du hålla på här egentligen? Du hittar ju aldrig någonting. Jo, ja. Den här kan vara flera tusen år gammal. Tillhör på 2. Det är dags. Sliva. Vart ska ni? Vi ska inspektera bärnstenen. Skulle bärnstenen försvinna, då bryts magin. Jag tror jag kan ha hittat en uråldrig och väldigt liten kultplats. Och kaos härjar åter över jorden. Oj, Alice. Ja. Tänka på det här lite och inte människorna. Jag har inte ens hunnit äta frukost än. Jag måste. Jag kan ju bara hämta bärnstenen. Så inte pappa gör något trollskott. Men, snälla Robert. Säg hungrig. Jag kan gå ensam. Men du, det är hemligt. Så säg bara att jag är och fiskar. Fiskar? Okej. Okay. Så går fiskar. Ja, tror du skulle till människorna? Säg ingenting alls bara. Vem är du? Jag är inte här. Va? Jag visste att det skulle bli så här. Pappa hade rätt, du hatar troll och nu ska jag dö. Troll? Är du ett troll? Ja, det är klart. Vad ska du göra? Stampa inte på mig! Nej, det ska jag inte. Varför är du här? Kom du hit för att slåss med mig, eller? Nej. Så här är det. Min pappa tänker ge din pappa trollskott om han inte får tillbaka vår bärnsten. Trollskott? Din pappa? Lyssna. Är det här stentroll? Ja, en gång i tiden var de det. Nu spricker de sakta och vaknar till liv igen. Det finns hundratals sådana här stenar i skogen. Så nu är det bara en tidsfråga innan alla vaknar. Ska uppfylla. Kom här, min älskade dotter. Sleva sätter dit bärnstenen när vi väl har fått tag i den. Så får det bli. Okej.
Okej, så på julafton. Annars kommer ett bergatroll ta över världen. Han sitter i Svartberget. Och där måste han vara kvar. Och till det behöver jag stenen som min pappa tog. Ja. Men jag måste berätta för pappa så han kan... Du får inte prata om troll med någon, okej? Okay? Ge mig bara stenen och glöm att jag var här. Fast pappa behöver också den. Han kanske kan vänta lite bara. Så kan han få den sen när pappa är klar med det han skulle göra. Vågar du prata med min pappa? Ja, det är klart. Okej, okay. Du får följa med mig hem. Fast först måste du bli normalstor. Trollmagi! Lika magisk varje gång! Du måste vara inne i trädet när jag läser. Mamma, betyder det att jag ska hämta alla kalendrar? Ja. Men Ludvig är nog för trött, tror jag. Du orkar nog inte hämta några eller öppna några kalendrar idag. Tror du det? Du ser lite för trött ut. Jag bara tror när det avslutar när det är spännande. Ja. Mamma, hämta kalender, Alice. Ja. Men först så kommer jag inte säga. Oh, titta här, Alice. Ja. Ja. Ser vi. Här var det nog. Men. Okej. Öppna. Där är det ganska långt. Då ska vi ha två idag. Ja, den är det. Och då ska vi ser du tvåan? Där. Någonstans. Nej, ner. Ja, där är tvåan. Jag kan hjälpa dig. Och man trycker in här först. Det var P. Så. En trög. Oj, oj. Ska jag hjälpa dig? Ja. Mm. Jag hittar tvåan. Visst är det ett kort? Det är flera kort idag. Nu kanske det är två kort här i. Ja, vi får se. Ja, min favorite candy. Ooh, Oliver. Yeah. Okej. Okay. Vadå? Jag fick en väldigt bra spelare. Ronaldo. Modric. Jaha. Säger mig ingenting om det. Modric och Kroos. Från Real Madrid. Ja. Det är bra spelare. Sen så har jag Inegir i Real Madrid. I Manchester United. Marcus Ronsford, jag kan inte uttala det. Sen Robin Gosens från Belgien. Oj, jag hittar Steves mössa. Laget in. Nej, men har Steven en tomtemössa? Och laget Inter. Från som öppnar sin kalender. Ja. Ser du tvåan någonstans, Oliver? Där. Ja. Oj, försiktigt. Vi ser vad det är. Det är parfymmist. Vi ser hur den luktar. Den här. Nej, men låt det vara kvar där i. Det blir så bösigt. Jag tror jag lägger ner lådan här igen. Vad var det för något? Typ som en parfym. Var är pappas? Men han jobbar så han får väl öppna den när han kommer hem.